me right by my heart. Watch it detonate and tear me all apart. Can't escape the beating you're giving me. It's useless, as you can surely see. Put a safety pin right into my mind. Mess me up again for the thousandth time. Feel the panic when you come around. It's useless, and I can make a sound. It's vulnerable. SLB och jag knullar dig bara. Nice. Fast ändå så jävla onajs att det var helt sjukt. Nej, vad tycker du då, John?
om vadå? Gul snö. Gul snö tycker jag om. Speciellt när man har den i munnen. Så att han sätter flippen alltså. Så att han sitter flippen här. Så jag tänkte slå den här. Hur gick det? Sata! De körde tåg och han kraschade.